God morgon, god morgon, god morgon. Nu är det tisdag. Jag tror det faktiskt är tisdag och dagen är det så här. Vi ska ha lite mys idag, vi ska åka sola, ha möte, köra, måla källare. Usch, vad jag måste ta hand om detta sen när jag kommer hem, men det löser vi sen. Det var inte tid med nu. Så vem kan klaga på min outfit? Jag har väl outfit på. Jag var som sagt under Valborg. Nej, nu glömde jag tvätta min pjörs. Ja, det får jag på jobbet. Ja, men som sagt, efter på Valborg så var det ju styr på min jacka. Jag snott den här av pappa. Och vem behöver en ny jacka? Men nu är vi på väg till jobbet och vi ska ha möte på Lyko. Men jag har varit lite Fredrik, varför tackar du ja till att ha ett möte? Ni är på morgonen. Din lediga dag. Det var som helst med bara, Fredrik, är inte du ledig? Jag bara, nej, jag tackar jag till möte, men ja, ja, vad ska man göra? Nu är vi på väg dit. Hejsan, jag vill ha en stor chai latte där med. Ja. Så då har jag lite chai latte och jag är redo för möte fast det är för tidigt. Och det är inget kafé det, men jag blev utelåst för att gallerian är inte öppen. Jo, Fredrik, men vad är det? Jag bara ringa chefen så kommer de öppna för. Men jag fick ingen så här hållare till, eller jo. Så att den är jättevarm, att det typ bränner mig. Jag orkar inte, den är jättevarm. Så mötet är klart och avslutat. Det gick jättebra och jättenice. Det var så kul. Det var ju chefen och Ulrika. Alltså jag gillar verkligen min chef. Hon är så mysig och härlig. Absolut, det är snart. Det var sista gången jag skulle träffa henne om jag inte råkar komma till jobbet för att köpa någonting innan. Men alltså, det är sista dagen jag träffade henne. Men det var så kul. Det var hon som pratade, det var hon som babblade, det var hon som sa allting. Och jag satt där bara, jag håller med. Och hon bara babblar på, bara. Det känns ju lite som att ett löneutvecklingssamtal borde vara båda som pratar. Men ja, jag vet inte. Nu jävla ska vi solen, för jag orkar fan inte vänta på Sabrina. Så, vi är redo att få sol, att få färg och bara njuta här av livet. Så, men det har precis solat och man känner sig så här fräsch och nice. Jävligt svettigt upp, men fräsch och nice. Och man är lite blöt i rumpan, man är lite blöt överallt, men alltså, man har fått lite färg och man ser fräsch ut. Nu ska vi hem, städa, tvätta och bara göra allting som man måste göra tyvärr. Men ja, ja, i alla fall solat och fått lite färg så att Fredrik inte alltid är sollikblek eftersom att jag har jobbat hela sommaren så jag inte fått naturlig färg med. Vad är det om 100 år? Vi har 3 mål vi ska hinna med innan jag åker och övning kör. Först så ska vi tvätta, kanske jag har en full tvättkar. Sen måste vi städa, dammsuga. Alltså det är jättekansat, det är inte så jättekansat. Alltså det är mest tvätt och saker som ska vikas. Sen ska vi ha lite mat för att jag är fett hungrig, inte så ätit frukost. Och sen eventuellt duscha om jag känner att jag är inne och kan vara. Annars gör vi det ikväll. Så då är första målet klart och tvättmaskinen är påsatt och det är här inne vi ska måla så vi ser som väggarna är inte de roligaste. Men Henrik har fixat färg, alltså vår hyresvärd heter Henrik. Så vi kan måla så det blir fint och nice, släcka lampan efter sig. Liksom de här, alltså vi har inte hunnit längre så, men alltså hit har vi hunnit och jag vet fan inte vad det är för fläck. Men den fläck i alla fall. Jag tänkte så här, jag tar någonting lätt och simpelt nu som är matlådan man har här i. Nej, jag vet inte vad det var som lät. Och sedan så har vi lite kyckling här som ska upp på upptidning. För sen så ska jag tänka att jag ska göra matlådor och ska ge dem sen. Och nu så kan vi äta något smidigt och enkelt. Då är frågan, vill jag ha köttbullar, makaroner, lasagnett eller vill jag ha köttfärslimpa? Men jag tror jag satsar på köttbullar och makaroner. Det här är det jobbet med att jag har ju 2 jobb. Och då måste ju schema och sånt passa och matcha. Och ja, jag hade ju mitt rullande schema på Lyko. Men så har det blivit mycket mer och så. Och nu så skulle jag få så här normala schema vad någonting jag skulle få. Men Lyko-chefen glömde ju vilken helst var min. Så nu krockar varenda pass. Förutom ett. Man kommer där och bara, jag tror för dig Erika, du lyckas detta för att det är du som har gjort fel. Men jag gjorde en till punkt på lite eftersom jag har fått både schema nu. Så har vi en sån här gemensam familjekalender där vi skriver lite så här hur man jobbar, vad som händer och sker så att man vet ifall man kan ha party till 5 på natten eller om man ska upp tidigt eller du vet. Det är bara bra att veta vad som händer och sker. Så att det tänkte jag ska göra nu. Sen ska vi äta, sen ska vi vika tvätt. Sen får vi se vad klockan är. Det är fall typ 1,5 timme kvar tills jag ska gå så att. Jag är en sån där person som van att jobba väldigt mycket och ofta och långt och länge. Och man kommer där, man är aldrig ledig. Men nu i oktober,
Jag har 11, hörni, 11 lediga dagar. Vad gör man när man är ledig? Alltså jag vill, alltså 8 dagar, det kan jag nog få upp. Men alltså jag är ledig 3 dagar i rad, vet du det? Vad gör man då? En dag kommer jag bara att gå ut och vila, småstäda, städa. Och den tredje dagen då, vad gör man då? Men det lär vi märka se. Nu ska vi kolla lite på datorn. Sen ska vi alldeles strax äta. Jag viker när jag kommer hem. Ja, jag viker när jag kommer hem. Så då är jag tillbaka. Jag råkade glömma att få kameran hemma. Jag kom där sen, jag satt på bussen och var fan. Men vad är det om 100 år? Kärlekonik, jättebra. Jag fick några kärlekstopp. Men jag kände så här, några kärlekstopp. Vad är det om 100 år? Ni är här. Redo. Jag måste hänga tvätt. Frappuccino. Frappe! Nej, det här sitter på dina skor. Va? För dina skor. Alltså, det där är typ 35 i storlek, jag är typ 48 liksom. Jag tror det är dina. Nej. Var det 48? Nej. Jag är 41. Jag var 40, jag var jävlar. Jag är typ 41, eller alltså jag har 41. Fast jag trodde jag hade 42 eller 3, men jag fattar inte varför alla mina skor hade. Alltså, är det du som inte vet hur man fucking hänger upp strumpor? Ja, det är mina strumpor, ja. Jag tänkte ta ner dem. Tumpt dem. Ja, men du vet inte. Jag tar ner dem och sen tumpt dem. Vad sa du? Man hänger dem i fucking kroken. Jag gjorde ju det. Ja, men sen var jag lat, så jag la dem där. För jag tänkte att de borde tugga dem. Hundra år senare, men nu är det klart. Och nu ska Fredrik vika sin tvätt. Det kommer gå hur det går. Alltså jag brukar aldrig vika tvätten. Det är mamma som alltid viker tvätten. Men jag känner så här. Det kommer funka. Vi löser det. Det blir nice. Det är inte så mycket tvätt. Jag läser det. Men så, då är allt tvätt klar förutom lakanen och det som ska vara i täckgottet, täckfodral, täck, okej, grejer man ska täcka i, men man måste ha två på den, så jag väntar bara på Sabrina. Alla har ju klart att se lite kaos ut, men alltså, det har sett lite kaos ut, jag håller ju på i alla fall. Jag har fått upp min studielampa, för jag hade ju två, men nu har jag bara en för den innan jag skulle flytta, den bara boom, explodera och sluta fungera, och kille kompare bara, nej, gå inte på karantin, och man bara, okej då. Sätt på upplyften då, Fredrik. Men Sabrina, nej, för det är du som har satt på steg. Jag har ingen steg på. Jaha, men du tänker så. Vad sa han då? Ja, idiot. Nej. I made it. Åh, så länge lite skräp och så. Könssortering är bra för hälsan. Oh, delicious, har kommit! Ja. Hon är förvirrad som vanligt och tar vår mat. Jävla bastard. Ja. Jag tycker att Hudda ser ut som en delicious liten kebab. Nu ska vi börja måla i alla fall, så det blir nog bra. Du förstår att blommor vissnar, du hänger dem bak. Ja, men det kanske är till för att vissna så bara vad fin som den är, du vet. Skruva, skruva! Skruva, skruva! Fortsätt skruva! All väg går att dutta på, man har glädje. Vad gör du så, Brina? Jag duttar tillbaka väggen. Varför gjorde du det där för? För att väggen går sönder i mina händer. Titta, filma mig. Nej. Ja. Jag säger nej. Jag säger ja. Alltså, du är det. Allt går alla väggen. Det är rollen har gått sönder. Förlåt, Henrik, förlåt. Det är inte vårt fel, du får det här sådana. Eh.
Jag har aldrig gjort det. Du kan inte veta vad det är. Jag kanske fick mer färg på mina händer. Ah, yes, there we go, like this. Den vita borta. Ja, men jag ser inte. Böj dig. Böj dig ner där. Och vi ska göra pannkakor. Och den jävla grejen ska också få pannkakor. Nej, jag vill lycka. Men hon gör med pannkakor. So I will not complain. Och då ska vara mysigt, mysigt, dajt, dajt. Nej, inte så mysigt. Tante med det där, men den ser jätteful ut. Mysigt, dajt, dajt. Nej. Pärsigt på. Men nu tack för det. Nu då, sluta prata. Vi ska